Drive, go! Ha lunch här, käka kabanos! Please, go, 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 go! Drive! Ut, sa jag! No, ut i bilen, för fan! You go! No, drive, eating kabanos, för fan! Drive! Please, drive! Ta de där jävla kasslerstrumporna och sticka ifrån nu! Jävla lillbabs wannabes! No! Är en jävla idiot, eller? Vad fan? Jävlar vad det står! Nu är vi färdiga. Nu åker vi på sightseeingarna. Tre tycker jag. Nu är min lunch fullständigt förstörd. Och nu ska du få ett hundkoppel här, din jävla labradorarsel. Nu ser du. Nu blir det Örjan sightseeing här. Sådär, on the right side you have some water stop, please, och Liljeholmsbron. Stopp, please! Har ju born electric street kallas området som ligger till höger om oss här nere. En massa ungdomar brukar. Det går nog bra där, ska du se. Vad sa du? Vill du till Östermalm, sa du? Det är en bit att åka, men i alla fall.